med det? Är det Nami? Inte trycka på knappen. Var är pappa? Pappa åker skates. Pappa ska åka skates. Pappa hämtar Emmy som åker skates. Var är Titi? Titi sitter där borta och spelar. Äter upp dina fingrar. Har du ätit glass idag? Vad var det för färg på glassen? Vad var det för färg på glassen? Var den rosa? Du bara löjlade nu. Okej, är du färdig? Vi säger bye bye. Bye bye. See you later.